För många år sedan så recenserade vi Se upp för Jönssonligan och det blev faktiskt en av våra mest sedda recensioner. Och nu kommer de tillbaka. Jönssonligan kommer tillbaka är regisserad av Eddie Ågren. I rollerna ser vi bland andra Robert Gustafsson, Jonas Karlsson, Anders Jansson och Jenny Silverhjelm. Ja, vad ska man säga? Jönssonligan kommer tillbaka igen. För er som tittar på den här recensionen och är lite som mig, att man har vuxit upp utan att riktigt ha vetat om man har sett en hel Jönssonligan-film, så är det så att Jönssonligan är ett gäng som är faktiskt brottslingar. Och de begår stötar. Och det blir lite pajigt och lite då och då. Och lite roligt och sånt. Vi har pratat väldigt mycket om Jönssonligan i vår förra recension. Ja. Så att vi behöver inte gå in så mycket på vad vi tycker och tänker om Jönssonligan i sig. Så om ni vill se 2 stycken yngre och snyggare versioner av oss så kan ni gå och kolla på den. De är inte lika bra som oss. Men vi hoppar direkt in på filmen. Den här gången så ska de sno ett Tyrannosaurus Rex-skeleton. Ja, som kommer på besök på Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm. Men det är en helt ny cast. Ja, all-star cast skulle jag nog säga. Det här har de verkligen gått all in och man tänker på det där lite snabbt så bara så här, är det bara för att de vill tjäna massa pengar? Fast jag måste säga att i det här fallet så har de faktiskt valt skådespelare som typ ändå passar in i de rollerna som de ska spela. Förra gången vi recenserade Jönssonligan-filmen, då var det inte så. Henrik Dorsin var den som kom närmast. De andra var mil ifrån originalkaraktärerna. Här är det närmre. Det är Robert Gustafsson som Sickan. Om det finns någon som är etablerad i Sverige, då är det ju Robert Gustafsson. Och då tycker jag ändå att det är faktiskt helt okej. Jag har lite svårt att se förbi Gustafsson bara. För min del så, jag är ett jättestort fan av honom och har alltid varit inom alla åren. Men jag kunde ändå se förbi det lite grann. Och om man nu ska nämna någon som eventuellt skulle kunna vara för stor för sin roll, så är det Jonas Karlsson som spelar Vanheden. Även om jag inte kan minnas att jag har sett en hel Jönssonligan-film, så har jag ju sett de här karaktärerna någon gång i mitt liv. Och jag minns att jag alltid gillat Vanheden. Man dras till honom på den vänster. Och i det här fallet så funkar det faktiskt med Jonas Karlsson, men jag tror att det mesta här handlar om att det är bra skrivet. Han är en bra skriven karaktär den här gången. Av alla skådespelarvalen var jag tvungen att tänka efter lite på varje person, men så fort jag hörde att det var Jonas Karlsson som skulle göra Vanheden, då var det bara, okej. Jag behövde inte tänka efter. Det var så här, okej, jag är beredd nu att titta på vad som kan ske. Anders Jansson som Dynamit-Harry är ju inte det första man skulle tippa på. Nej. Helt annan dialekt än vad vi är vana vid. Men jag tycker att det funkar. Det här universumet är ju egentligen en fortsättning av det som har varit tidigare. De gamla filmerna med Gösta Ekman. Dynamit-Harry eller Harry då har ju en historia som man inte riktigt har kvar nu. Nej. Och det här med Doris och allting och relationerna tycker jag ändå det funkar rätt bra. Precis som förra filmen så tillåter de inte Dynamit-Harry vara den karaktären som han var. Han är inte alls samma person. Han har fortfarande kvar det här lilla snälldumma och det är lite gulligt. Men jag tycker att de hade kunnat ta karaktären tillbaka lite grann, för han sticker inte ut här. Dynamit-Harry kommer inte vara en favorit hos några unga där ute. Jag tänkte faktiskt på det idag. På besökarna så tog jag upp att Kjell Bergqvists karaktär dricker en hel del alkohol. Och Dynamit-Harry har ju varit en sån som dricker en hel del alkohol. Är det alkoholen som gör honom till Dynamit-Harry? Det bör ju inte vara det. Så även om han inte har alkoholen så bör han ju ändå vara rätt knäpp. Men det får han inte vara. Nej, precis. Det är lite synd. Sen vill jag ge en shoutout till Jenny Silverhjelm som spelar Doris. Om man jämför med förra gången, då var det så här, Doris var ju typ någon form av så här cat burglar. Lite så här ninja-aktig. Den här gången, alltså Jenny Silverhjelm, hon är faktiskt jäkligt rolig som Doris. Och har jävligt mycket pondus. Harry blir en intressantare karaktär på grund av henne. Bra jobbat där alltså. Vi såg den här på en förhandsvisning. Ja. Alltså vi såg den här för länge sedan. September. Ja, och nu är det november. Nu är det november, ja. Och nu spelar vi in. Så att den ligger liksom lite långt bak. För er som tittar så ser ni det här i december. December, för det är då vi får släppa den här. Ja, så att det här blev väldigt skevt. Jag är faktiskt nöjd. Jag tror att den svenska befolkningen kommer bli nöjd med den här filmen. Jag tror att den kommer dra publik. Ja. Och det är ju faktiskt någonting som behövs i dessa tider. Och framförallt runt jul så tror jag att det här skulle kunna dra hela familjer till biograferna faktiskt. Av alla nyadaptioner av Jönssonligan så är den här bäst. Ganska utan tvekan. Alltså jag skrattade en del. Jag var faktiskt underhållen av det här. Jag tyckte det var bra. Som du säger, den här filmen kommer dra publik.
Och den kommer dra massa publik som inte tittar på lika mycket film som du och jag gör. Nej. Och jag tror att väldigt många där ute kommer bli väldigt underhållna av den här filmen kring jul. Så gå och titta. Ja. För er som älskar Jönssonligan. Alltså ge den en chans, kan jag säga. Ni som tittar på jättemycket film som ni känner ska utmana er och så vidare. Alltså det här kan ni hoppa. Men jag tror att för den stora massan, den här filmen är för er. Det kommer funka. Tacka och ta emot. Absolut. Vi har ju inte riktigt en plan på att se en Jönssonligan-film i Kultigration just på grund av din relation till Jönssonligan-filmerna. Du har ju sett allihopa, typ. Typ, men det är ju inte närmast ditt hjärta. Nej. Men det är ju klart, alltså, inte för att lova någonting, men någon gång kommer det ju komma andra filmer i Kultigration än de som du är uppväxt med. Så vi får se vad som händer helt enkelt. Men tills dess får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.